Fudadi. Och in applåd innan han boxade med sig på ringen. Herman Ek. Thank you.
desto bättre man är med, desto mer kan man också få behärska. Vi säger det när vi är på läger. Kalövning, kan du inte få det? Ja, då får du inte fri. Tänk på hur mycket är Då har vi slut i ring C, enligt 3-0, vinnare och vidare i turneringen i den röda ringen, Pooya. Och vi har ett resultat i